Hallå där, Robban Zetterqvist, PR och marknadsansvarig i Skåne IF. Hoppas att du mår som du förtjänar, det vill säga bra. Alldeles strax så ska vi ha det derby, nämligen fredag den 22 februari klockan 19.30 och den här gången då i Fyrishov i Uppsala. Då Hammarby kommer på besök, då är det tredje mötet lagen emellan. De två tidiga mötena har vi som bekant förlorat mot Hammarby. Nu tror jag personligen på att det är ett revanschuget skånare som kliver in i Fyrishov. 19.30 på fredag den 22 februari. Har du inte köpt biljetter så gör gärna det nu på Skånares hemsida. Och sen så går in via online och köper eller på plats. Och kassan är öppen från 18.30. Mer handboll förstås. Lördag den 23 så smäller det här i Vikinghallen. Då har vi toppmöte i division 2 mellan HFC och Brännan från Härnösand. 13.30 avkast. Det skiljer just nu 5 poäng lagen emellan. Det är 6 poäng kvar att spela. Jag vågar sätta en 10 på att Skånernas farmarlag HFC kommer grejer här. Och då får möjlighet att avancera till division 1. Mer handboll på eftermiddagen i Jönköpings idrottshus. Så är det en oerhört viktig match för Skånernas damer. Som tar sig an Hallby borta då. Klockan 15.00 i idrottshuset i Jönköping. Samma sak här, jag är optimist och tror på att de här tjejerna kommer att leverera. Och förhoppningsvis då så får vi ännu hetare match då den 3 mars då Skånes damer möter Önnered. Men vi ska vara lite iskalla och framförallt inte stressa iväg utan vi tar en match i sänder. Notera även att det kommer att spelas ungdomshandboll i steg 4 USM helgen 16-17 mars. Då Skånernas A-flicka har fått förtroendet att få arrangera. Mer om detta kan du läsa på Skånernas hemsida www.skanela.se. Ha nu en bra dag. Boka nu upp Fyrishov den 22 februari. Skånela mot Hammarby. Hej hej.